10. Höger 4 plus över krön 40. Vänster 6 extra lång, krön 20. Vänster 4 plus halvlång, krön 150. Höger 3 lång, 2 sten in, nypen minus 120. Vänster 4 plus halvlång, öppnar på krön 80. Full höger 5, halvlång 30. Vänster 4, lång över krön, nyper vid 2 sten in, ner 80. Höger 4 plus halvlång 100. Okej, vänster 5 minus lång, öppnar vid skylt 120. Vänster 5 över litet, krön 80. Okej, höger 4 plus upp 60. Vänster 4 lång, sten inne till krön 40. Sen vänster 4 minus krön 80. Vänster 5 minus krön i sen, höger 3 plus lång, ny för 2 plus. Sen höger 3 plus lång, ny för 2 plus här. I tredje sten inne 40. Pass extra sen, vänster 3 30. Vänster 4 över krön 80. Krön höger 3 30. Vänster 4 plus 80. Upp vänster 2 halvlång, ett hinder in 120. Vänster 3 plus över litet, krön 50, höger 3 plus 40. Varning, osynlig höger 2, före träd 80. Litet krön i sen, vänster 2 plus halvlång, 2 sten inner, öppnar över krön. Till höger 3 plus 30. Vänster 5 minus krön, virke ytter. Okej, höger 4 minus 60. Höger 3 plus 30. Vänster 5 minus över krön 120. Vänster 2 minus, sten inner i vägskäl. Höger 6 över krön 40. Vänster 3 plus över krön, en sten inner 60. Krön 20, vänster 4 minus över krön 80. Okej, höger 4 plus över krön 40. Fullt krön 30, höger 4 plus över krön. Till krön i höger 6, 100. Höger 4 minus 40. Vänster 4 plus 150. Höger 5 till vänster 4 minus vid torn. Höger 5 minus halvlång 30. Varning sen, höger 2 plus vid en sten inne 30. Vänster 3 minus 180. Vänster 1 i vägskär. Hinder in och ytter trång. Vänster 1. Vänster 6, 100. Okej, höger 3 plus över lyft 50. Vänster 5 minus 50. Fullt krön 50. Krön vid torn 40. Vänster 5 krön i okej. Vänster 4 plus 50. Krön 40. Höger 4. Nyper en sten inne 30. Fullt krön 150. Vänster 5 nyper 4, 120. Vänster 5, 80. Höger 4 minus 30. Vänster 3 minus 30. Höger 2 plus, en sten inne, nyper sent. Hål 30. Vänster 5 minus över krön till höger 3.